Tjuvarnas jul. 100%. Men vem är morsan då? Jag vet inte. Och två Dieselrotter och sjömans mest. Nej, du slåss. Kom igen nu, din gamla ruskfäls. Nej. Kom igen nu, din fega usling. Nej. Och min är mysteriet på Greveholm. Se honom, Ivar. Vi litar på dig. Kan jag lägga om det där? Jag försöker koncentrera mig. Den är så spännande. Den går väl varje år? Jag tror den ska gå det här året. Ja.